Hallå, Leffe Kraften här. Ja, förstår jag själv så kan vi inte träffas och ha fikastund på onsdagar. Men jag hoppas att vi kommer ses fram i höst här. Och till dess så kommer ni få lite annan information av... Jajamän, Linus på Kraften här. Nu istället på onsdagarna på grund av att de är inställda så kommer vi ha program som kommer finnas på YouTube så att ni kan ha musikcafé hemifrån. Och vi ses på YouTube. Shabbat shalom.